Då står vi här i ABB Arena Karlskrona med en förstärkning i vårt J20-lag. Jag säger välkommen Pelle. Tack så mycket. Kan du berätta lite kort om dig själv? Jo, jag är en center från Mellansverige. Spelat i Grums innan. Kommer direkt ifrån nu i veckan. Kom för 2 dagar sedan. Nej, tvåvägscenter. Vad kommer du säga att du hamnade i Karlskrona? Nej, det var så att Arto ringde till min coach och så ville han ha ner mig hit på provspel. Så jag kom ner och så kändes det bra, så funderade på några dagar, så tog jag chansen att flytta hit. Va? Mm. Vad är det du som hockeyspelare, vad har du för kvalitet? Nej, det är nog skridskåkning. Jag får upp farten bra, så har jag ganska bra spelsinne. Och nu är du i Karlskrona och har gjort några träningar med grabbarna. Hur känns det? Det känns riktigt bra faktiskt. Ska bli gett med match i helgen. Mm. Ni har 2 matcher. Linköping imorgon va? Och sen Södertälje på söndag. Ja, det stämmer. Kommer du spela? Ja. Vad är din känsla inför matcherna? Nej, det ska bli roligt att göra första superhit-matchen. Härligt, Pelle. Ja. Då säger vi än en gång varmt välkommen till Karlskrona. Tack så mycket.